Idag visades Filip och Fredriks dokumentärfilm Trevligt folk i riksdagens andra kammarsal. Och Stefan Löfven var märkbart röd när han pratade med upphovsmännen efter filmen. Filmen handlar om ett integrationsprojekt med det somaliska bandylandslaget i fokus och deras resa till VM i Sibirien. Trevligt folk har fått stort genomslag och goda recensioner överlag. Och det var på socialdemokraten Berit Högbergs initiativ som den nu visades i riksdagen. Ge Stefan den där stycken nu här så att...